Hej och välkomna till denna korta video. Jag ska prata lite om andlig upplysning och förverkliga sin potential i fredsprocessen som leder till frihet och till en förverkliga potentialen som handlar om att uppnå en djupare insikt och mer inflytande över sitt liv. Och den första processen som är med fredsprocessen har betoning av för de mer filosofiskt lagda eller sanningssökarna. Det som vill hålla på med språk mer. Alfabetet, grunderna i språket. Och se vad det kan konstrueras till och användas till. Och då betonas att man gillar vara i sitt hus eller sitt hem. Och vänskap brukar vara en betoning att man vill skaffa sig vänner, ha hobbies. Ibland kan man vara väldigt ensam av sig också kanske. Men vänskaper kan förbättra tillvaron en hel del. Vad man som sanningssökare hittar det som passar en själv. Så man kan vara sig själv. Med respekt till sig själv och andra personer. Och sanningssökaren vill uppnå romantik oftast på ett anständigt vis. Och det är fredsprocessen i grunden. Sen finns en upplysningsbit som handlar om också att få mer inflytande och förverkliga sin potential andligen. Ett högre och vara med ett med allt som finns. Den betonar att det börjar med jaget. Jaget kan leda till en annan person. Man möter jag till du, jag och vi, jag och dem. Och jaget har nytta av att betona ett mantra i den här processen som jag ska beskriva. Det jag pratade om i tidigare videor. Och det feminina och maskulina har olika tendenser, så att det feminina vill betona yttre omständigheter och ta in intryck utifrån och fördjupa sig i yttre ljud, medan det maskulina betonar det muntliga ljudet som man framställer som människa mer. Det feminina är lite mer omkring, maskulina är mer i mitten. Och det handlar om jaget som öppnar sig för intryck. Man kan lyssna eller se eller både och. Närma sig saker på det sättet. Man öppnar sig för värmen. Och
Sedan att prata, pratandet och uttryckandet är det som är det centrala för jaget, att få hela jaget till sin rätta. Det kommer till rätta och ställer skåpet på plats när man pratar eller uttrycker sig med bilder, symboler, språk och ljud muntligen och i omgivningen också. Det är jagets fulländning kan man säga. Den lyfter upp sig själv, står på sig själv. Sedan finns det rörelse som kommer igång, där man betonar hälsan, röra på sig och inte bara sitta still och vara passiv, utan man vill komma igång och röra på sig lite mer. Ta en promenad eller så liksom. Vara lite aktiv. Sedan, i och med att man rör sig, så närmar man sig också nya möjligheter och chanser i livet. Och man rör sig också på andra sätt. Man möter personer och sånt. Det är också en rörelse. Var aktiv. Och allt kommer till den som vill ha allt. När man har allt, då har man först och främst också en utmaning att kunna hålla kvar allt hos sig och använda allt. Det är det som är trickset, att man behöver lösa hur ska man ha allt och ändå kunna använda det också praktiskt. Att ha med sig det överallt. Då är det de här mantrorna som jag betonat i tidigare videor, som jag visade i början av videon, som ett mer feminint mantra. Vev, taf, oge, som visas i dessa bilder. Vev betyder ungefär diamant. Det som är mellan anständigt och sanning. Taf betyder ursäkta, ungefär att förlåta, ursäkta. Och oge betyder det som är mellan bra och schysst. Alltså okej, kan man säga. Ett ord som jag skulle passa in mellan dessa. Så om man sitter upprepad där i sitt inre med vilja, att man tänker att man säger det här mantrat i sitt inre, men även också om man försöker uttrycka sin inre med ljud utifrån som naturen har, djur, plantor. Plantor kan vara lite svåra att veta hur de låter, men lite som ett popcorn i mikro kanske kan man säga. Det är ungefär så de låter. Om man gör processen snabb i en plantas utveckling av ljud. Och trixet är att man observerar sin omgivning och tänker sig in i hur ser den ut i olika stadier och sen översätter bilden till ett ljud. Det feminina har en fördel att göra sånt i sin omgivning lättare, kan man säga. Och det mantrat betonar en allt i allt, man centrerar sig i allting och har en fast punkt. Allt är det som en cirkel som rör sig runt sig själv. Punkten är jaget. Mantrat lyfter jaget. Så man ska i sitt inre upprepa mantrat så mycket man kan och inte för intensivt eller för
lite heller, utan lite mittemellan, att man återvänder sig till det inre upprepande mantrat en i taget, eller två eller fyra i taget. Och sen säger man någonting med munnen, så kan man låta bli att säga sitt inre mantra just då. Sen tar man paus i praten och säger mantrat en eller gånger eller så. Så att man pratar ganska lugnt och sansat oftast. Sen om man pratar mycket så kan man ju tänka att man säger mantrat lite mer sällan också. Men lugnet och att inte behöva stressa kommer infinna sig och gör att saker kan lösas utan att man behöver anstränga sig för intensivt också ibland. Och sedan har vi också fler mantror som har samma alltgörande effekt. Det är Veo Taf Öli och Deo Taf Yea. Som betonas i den här bilden, texten. Och betydelsen i dessa ord ska visas snart också. Visst, detta är bilderna. Kan man röra på sig, kan man göra lite gympa och sånt också ibland kanske. Man kallar det för att gå. Att sitta men ändå gå samtidigt är ett trix i sig. Men det låter som paradox, men när man sitter med benen vikta under sig, som nästan som den här figuren som är längst hit, där som böjer sig ner och sitter på det sättet, så har man en aktiv rörelse i sig också. Oftast man behöver röra sig lite mer när man sitter i positionen för att man ska kunna hålla ut och klara av att sitta länge i den. Ibland kan man sitta länge, en stilla längre tid också om man är van att sitta i den. Men till början måste man röra på sig ganska mycket om man ska klara av att sitta i den. En av enkla övningar man kan göra gymnastik av. Och mantror ska man upprepa minst 40 gånger och inte behöver upprepas mer än 120 gånger. Men man kan hålla på länge också, men 40 gånger med munnen i sitt inre kan man upprepa hur många gånger som helst. Och sen kan man prata om något annat när man sagt mantrat 40 gånger. Därför, när man gör gymnastik så betonar man 40 som ett tal för 1000 eller 40 eller 100, som betyder när man går. Det är de här x:en här. Att man betonar att man kan gå hur mycket som helst. Medan anstränga rörelser som att göra squats eller armhävningar betonar man max 20 gånger med intensivitet, att man gör ett tempo som är högre om man orkar mer, eller belastar sig med mer om man tycker att man orkar också mer. Om man klarar 5 gånger så är man lyckad uppnå första målet, kan man säga, som delmål. Att göra mer än en gång är också lyckat. Men man brukar betona att
Femman är i det här språket som man ser här betyder att man får en viss kraft från det andliga också när man gör fem. När man gör 10 eller 20 får man också en viss andlig kraft i sig. Man gör mer än 20 i armhävningar så tröttar man ut sig bara mer än att få ut någon mer fysisk nytta av det. Om man tänker sig in i analysen av repetitioner och upprepningar. Och processen med jaget, då kan man ställa sig frågan, jag eller inget? Är det jag som inte säger någonting? Ett tyst jag. Det kan vara bra ibland när man tänker, när man koncentrerar sig tycker man ibland det är lättare att inte säga något mantra när man ska tänka. Men mantrat som är helt och allt, det samlar ens tankar och fokuserar dem så man får mer fokus. Det hjälper också att tänka klarare och snabbare, effektivare. Och här har vi rörelse också. Och sen betonar jag en sak. Fokus står inte med i detta, men man kan tänka fokus, söka, distraherad och blanda. Det är olika former av intryck man kan ha under en dygn eller kortare tid. Och vissa betydelser betonar aktivitet mer, andra betonar vila mer. Så man kan ha ett jag som bara har inget hos sig, men det är inte så aktivt. Det befinner sig i vilotillstånd då. Det kan bli aktivt när som helst, men det är i vila kan man säga. Och sedan tåla kan man tänka på marken och att mjukhet i övrigt är att vara varsam också är viktigt. Om något tål någonting så är marken som tål mest. Och därför man ska betona att tåla någonting ska man försöka bli ett med marken. Och före visdomen eller fokus på att se sig för innan man tar steget. Och före kan också vara att man observerar och ser sig omkring innan man väljer var man går. Då har jag gått igenom vissa andliga principer och tankar och begrepp. Hoppas ni har nytta av detta eller får några funderingar att lösa på egen hand. Som tankefrön. Och tankarna finns omkring en kan man säga. Kroppen är som antennet medan tankarna och sånt är större än kroppen. En dimension som är större och omfamnar allt som är mindre. Tack för att ni har tittat. Ha det bra. Vi ses.